tjabba. Väg till gymmet nu. Ska träna med Olle. Hoppla ner så axlar. Jag känner mig sjukt peppad. Så jag hoppas det går bra. Och nu så hos mamma och käka lite makaroner och fläsk. Jävla massa stuvade makaroner. Så jag hoppas att det var ett sjukt tryck. Så att det känns lite värt det. Att jag käkade så mycket. Motherfucker, I'm in it all.